Hallå allesammans, Spings här och välkomna tillbaka ska ni vara till ännu en video där kör vi lite mer LS Purifier. Och ja, vi är tillbaka och vi har dem en ny svensk polisbil och den är faktiskt sprillans ny. Och stor shoutout till, vi kanske ska visa vad det är för bil först. Kan ni se vilken bil det är? Oh, jag undrar vilken bil som är nyaste ute på GTA, eller nyaste GTA... Vad snackar jag om? Nyaste svenska polisbilen till GTA 5. Jag undrar vad det kan vara. Ja, oj! XC70! Vilken surprise, man! Master pranker. Ha. I alla fall. Stor fucking shoutout till Amaymon Gaming. Han är fucking kung. Han har kommit... Jag vet inte hur han har gjort den här. Han har gjort en 3D-modell. En XC70 3D-modell. Han har lagt på blåljus... rampen här. Han har lagt på en standby-signal som man kan ha rött och blått. Ser ni, hur coolt är inte det här? Det här är amazing. Okej, okay. Så gå in och kolla på Amaymon's Gamings kanal och donera till honom om ni vill ha den här bilen. Kan ni få den här lite tidigare? För jag tror han skulle bli sen i januari först. Så då kan alla få den. Men om du inte kan vänta, donera en valfri summa till Amaymon Gaming. Jag tror han skulle uppskatta det jättemycket. Men, nog om det. Vi ska patrullera. Vi ska nog blanda lite med larm och trafikstopp, tror jag. Jag hade tänkt åka till bilens gång. Under videoklippets gång hade jag tänkt att ta mig till Sandy Shores här. Så vi får se hur det går. Jag ska åka igenom... storstaden här, eller downtown, och ta upp den här vägen, tänkte jag. Jag vet inte vilken väg det är. Road 68, eller Road 1. Nej, jag har ingen aning. Road to Global Light, maybe. Haha, nej, okej. Okej, vi hade fått en... vi hade arresterat någon i de tidigare avsnitten. Och då har vi... Då har någon åkt till domstolen här. Där. Hej, vi har fått tre stycken. Oj. Okej, så Joseph Collins, jag vet inte vad han, drink driving. Okej, så det var, jag kommer inte ihåg vem det var. Men han fick hela, oh my god, han fick 424 pund i böter, 19 månader i fängelse. Nice. Good job, man. 2017 var det här, första, eller 2 januari. Det var precis nyligen. Okej, och då har vi här. Failing to stop for police and for dangerous driving. Får inte köra på 2 år. 15 månader i fängelset, 150 pund i böter. Eller annars som jag fick drink driving, disqualified for 14 months. Okej, okay, så Joseph Collins hade samma grej här. Disqualified for 9, eller drink driving som Jake Stone. Men Joseph Collins fick en mycket värre bot här. Det var inte lika nice. Men jag ville visa det, för det är några som vill se det. Så här har ni dem. Det var 3 olika domstolsrätter som vi fick, som vi ställde till rätta. Okej, så vi fick ett larm om rattfylleri skulle jag gissa på. Possible impaired driver. Okej, okay, subs. Okej, okay, vad? Ingen aning. Men han är i alla fall uppe här, så vi kör på blåljusen här. Så vi kommer iväg här. Måste jag... Bilen... Oj, va? Vänta, va? Såg jag rätt? Ja, jag bara, det är en cykel! Nej, det var en ren, eller vad fan var den gjort? Jag vet inte vad de heter. Ett tjockt djur. Oj, förlåt. Oh. Ah. Och om jag kör lite dåligt här, det är mitt fel. Jag kan inte köra. Det är... Okej, okay. Det är inte jag. Det är handlingen här. Den är lite sådär fortfarande. Så jag försöker mitt bästa, men... aj, helvete! Som den där grejen, som man hinner ju knappt väja eller något. Och bilen är lite långsam, men jag menar, det är väl säker på att den försöker vara så realistisk som möjligt. Och det är bara jag som är kräsen här. Nu ska vi se. Nu ska vi vara precis uppe på det här berget. Eller vad det är nu, vad det är för något. Kanske borde sakta ner. För jag kör väldigt snabbt ibland. Har jag märkt av. Bra, de stannade. Men
Kanske inte skulle ha stannat så, men ja. Nu ska vi se här. Vi börjar närma oss. Vi ska slänga av oss sirenerna. Och det ska vara den här pickupen här. Så vi kan få, om vi kan stanna. Det verkar som att helt klart är rattfull. Vi flyttar fram den lite grann. Så det blir bra. Okej. Och när det gick stopp så har man dem. Tack för ni som skrev det. Ni som skrev att man skulle ha, vad heter det? Röd och blå. Jag kan inte färgerna. Här är röd och blå vid framsidan när man gör trafikstopp. Eller var det tvärtom? Ja, men gjorde mig det så. Yeah. Shabba shabba, jag heter Carl. Kommer från polisen. Ja, du kör väldigt vingligt. Och vi har fått flera tal larm om att att det kan att det är lite problem här. Ska vi se. Har du druckit något senaste? I don't think so at least. Okej. Skulle jag kunna se ett körkort? Hard Rock. Han har alltså inte körkort med sig. Hard, om du Hard, om du väntar här så kommer jag alldeles strax. Ska hämta alkoholmätaren också. Så prepare to blow. Ja, det där lät ju fel, men ja, yeah, whatever. Det får bli så nu. All right. Officer Hot Stuff. Nu ska vi se. Ped. Okej, Ped. Okej, Hard Rock kollar vi för att börja med. Han hade inte med sitt körkort. Dock så har han ett körkort. Han har inte med sig det, vilket är brott i sig. Hard Rock. Bilen är helt okej. Vi ska röka. Vi ska inte röka med honom. Vi ska blåsa. Nej, inte. Det låter också fel. Han ska få blåsa här. Så Hard, om du blåser här tills det piper. Så nu är det så här att det kom ut att du är kan man göra så. Ja. Okej. Så nu är det så att jag du kör. Du får inte köra helt enkelt. Det är det jag menar. Dangerous driving menar vi det. Och nej, du ska fan komma in till stationen. Det är den. Det är den. Hur gör jag det då? Jag tar bara ut honom. Nu så, du får hoppa ur bilen. Och så ska vi, kommer vi att ta med dig till stationen här. För du, nej, fan. Okej, vi får se. Nej. Hold E to make an arrest. Så. Hello, please. Make a rest. Så, nu. All right. Du är härmed arresterad för... nu ska vi se här. Vad är du arresterad för? Rattfylleri och att du inte har körkort när du kör bil. Det är faktiskt... Oj! Ha, lol. Kolla, bilen är jättelätt. Ja. Den känns som ett papper. Nej, jag kunde inte flytta på bilen. Jag plankar bara. Nu ska vi se. Om du följer med här och så ska du få sätta dig i bilen. Jag tror det blir bäst så. Nej. Hallå? Okej, han går och sätter sig. Get in the car, man. Och så medans vi gör det så ska vi söka igenom hans vad heter det? Inte truck. Pickup heter det så. Jag tror det heter så. Och nu har vi reflex på oss också. Så det hjälper oss jättemycket här. För att folk ska kunna se oss. Och om vi inte hittar något annat i bilen. Så kommer vi ringa efter någon som kan hämta upp honom. Och oj, stänger inte jag dörren. Okej, så Pacific Standard Credit Card är Zippolite. Så ingenting av intresse. Vi ringer backup här. Och så får vi kalla efter en tow truck som kommer komma här snart, hoppas jag. Och vad är det här för något? Är det en... det kommer en XC70 tror jag. Det ser ut som det i alla fall. Ja, det är det. Oj, det låter lite cancer.
den sirenen. Ska du ställa den mitt i vägen? Ja, gör det. Det är lika bra. Nej, hörru du. Inga ord. Inga såna ord. Hej då, Hard. Ha det så kul i fyllecellen då. Ja. Larmet eller trafikstoppet avklarat. Det var ju egentligen ett larm där. Ja, vi fick några larm av några oroliga bybor. Se, vi kan fortsätta den här vägen. Vi kan svinga uppåt. Vi kan svinga uppåt här till höger. Och fortsätta vår lilla patrull. Okej, okay. Så här har vi vår lilla syndare. Det var stoppskylt där. Stannade icke. Jag ska be honom och stanna här. Till, ja, inte till vänster då, men till höger skulle vara prima nu. Det är en emperor, en blå emperor. Eller emperor. Fyra dörrar. Före samt en passagerare. Och vi kallar in in bilen. Det ska vara 20 Alfa Yankee Victor 086. Okej. Oj, så ägaren ska vara wanted. Jag vet inte om vi kan få en local patrol unit utan att de är elaka. Så vi ringer efter en efter en enhet här, så att vi kan utföra trafikstoppet lugnt. Marcus är på väg här. Ja. Ja, oh, nej, ni behöver inte arrestera han. Hej, hej. Jag heter Carl, kommer från polisen. Du stannar inte på stoppskylten där bort. Du skulle kunna se ditt körkort. Okej, okay, Yamato Silver. Okej, okay, Yamato. Om vi väntar ett tag så kommer jag strax. Vi ser om Yamato faktiskt är kriminell. Eller wanted menar. Hey, slow down! Om han verkligen är kriminell eller icke. Yamato Silver. Nu ser jag. Suspect is active warrant. Okej, okay, så han är faktiskt... Nej. Han pickar fingret nu. Så vi har en biljakt. Och okej, okay, så det är en blå emperor. Biljakt på en Yamato Silver. Oh, han frontalkrocka. Det var någon som flög ur fönstret där. Antagligen död. Ja, död. Se, den andra mannen här. För ringa en coroner. Och hoppas på att polisen som kommer efter här kan ta hand om. Ska se om vi kan kanske ramma skit nu den här. Okej. För nu ut i bilen, för nu ut i bilen. Upp med händerna, ner på marken. Ner på marken. Visa händerna så jag kan se dem. Ner på marken. Han är undersnäll. Vilken kille. Nej. Yamato Silver och han som var helt enkelt efterlyst är nu inlåst här. Eller inlåst och snackar om. Han är gud, vad heter det? Han är omhändertagen. Så vi kommer ta in någon station. För ringa någon station. Vi ska bara söka igenom bilen och sen ska vi ringa tow truck. Precis som vi brukar. Så sök igenom the blue car man. Really fast. Oh, och morgonen börjar komma nu. Vilken härlig timing. Okej, okay, inget där. Finns det något i bakluckan kanske? Och precis typ såhär jävla, typ såhär. Är det en vapen? Oj, han svettar utanför. Nice. It's nice. All right. Hello, man. This is Adam 5. Copy that. We'll keep an eye out.
Okej, inget av intresse i bilen. Och då ringer vi helt enkelt en tow truck bara. Och han spanar priser. Nice man. Oj. Hej då bilen. Hej då. Nej, inte på mig för fan. Ja just det, vi ska ringa någon också som kan hämta upp honom. Och vad är det här? Är det också en mexikanska? Jag ska nog flytta på mig. Så, okej. Okay. Hämta honom. Alright. Sådär ja. Och så säger vi av våra blåljus. Nu blir det för mycket. Tortracken, alltså han kan inte köra. Jag vet inte var han fick sin körkort från. Kanske ortens köreri. Köreri. Nej, jag vet inte. Sådär. Men man vet aldrig om han fick det där helt enkelt. Jag vet inte om vi såg det där, men han körde precis ner i stoppskylten. Det här var inte så snällt. Undrar vilken bil då? Jag tror det var den här bilen. Think it was this one. Ja, det är road rage, man. Shit, det är road rage. Shit, det är katastrof. What the fuck? Vad händer? Wow. Var tog den vägen? Där då. I can see them. Vi ligger stoppa den här bilen. Okej, okay, då var det... Upp med händerna! Fuck. Upp med händerna, ner! Ut i bilen! Okej. Okay. Ner på marken! All right. En kvinna om en tagen. Av någon road rage här som jag lyckades stoppa. Jag vet inte riktigt vad det var. Något tokigt var det i alla fall. Jag vill se här om vi kan söka igenom henne. Har du någonting vass på dig? Tar det som ett nej. Jo, oh shit, a meth pipe. A kind of paper spray. Oh, okej, okay. Vi kanske borde akta henne för den. Okej, okay, hoppa in här. All right. Ja, det där var inte... Okej, okay, whatever. Okej, okay, bilen här då var... Okej, okay. Så... Det var, jag tror det var road rage eller något. Den andra bilen tappade vi bort. Jag vet inte vad vi annars skulle kunna göra. Men det är inte så mycket vi skulle kunna göra egentligen. Eller jag menar, vi skulle inte hinna kapten. Om vi säger så. Springer runt hela min polisbil här. Och söker, vad är det du hittar där då? Snö? Maybe snow. Hallå? Nu? Mm, okej, hitta här. Empty bottle of piss was lager. Alltså, oh my god. Okej, okay, so she was going hard. All right, man. Vi tar dem där som bevis. Och så får någon hämta upp henne helt enkelt. Inte mer än så. Där är vår sån där. Och där är vår sån där. Perfekt. All right. Allting blev löst i slut. Oh, ja, det här får nog bli slutet av det här avsnittet. Om ni tyckte att det här videon var bra, eller ja, eftersom ni kollar så här långt, så tror jag ni tyckte om den. Så glöm inte att klicka på gilla-knappen och kommentera och även prenumerera om ni inte har gjort det. Så får ni ha det så jävla bra, så syns vi i nästa avsnitt. Hello! Citizens reporting a group of suspicious persons loitering, possible camper on route 68.